Hej, god kväll. Jag heter Marantien, du och gitarrfiol. Och du och vi brukar spela akustisk eller elgitarr och elfiol på backing track, men denna gång vi spelar lite akustisk. Vi har egna låtar och några cover och vi spelar av första plattan som släppt 2 månader sen. Nottingham's Matters av Metallica för våran med. Miden och ACDC. Kanske lite konstigt att spela Miden och ACDC med fiol och akustisitar, men vi försöker i alla fall. Thank you.
så mycket. Tack.